Olika datorprogram hanterar olika typer av data. Det kan röra sig om miniräknare som lägger ihop siffror och tal. Andra program ändrar på text i olika dokument. Andra program hanterar bilder, vissa spelar musik och vissa flyttar på sköldpaddor. Och med alla dessa olika typer av data så är det viktigt att vi är tydliga med datorn vad som är vad. De här två variablerna, temperatur 1 och temperatur 2, innehåller olika saker. Den första är talet 18 och den andra är en bit text med siffrorna 1 och 8. Så den ena är ett tal, ett heltal, och den andra är en bit text, eller vi säger inom programmering en sträng. Och att den första är ett tal gör att jag kan räkna med den. Till exempel så här. Temperatur 1 är talet 18, så plus 3 är 21. Om jag kör det programmet så kommer jag också få det resultatet. Men temperatur 2, som är en sträng, alltså lite text, går inte att plussa ihop med en siffra på det här viset. Utan försöker jag köra det här programmet så får jag istället ett felmeddelande. Står ett error här. Och vi kommer titta lite senare på hur jag kan förstå de här felmeddelandena. Eftersom temperatur 2 är en sträng och trean här är ett vanligt tal, så kan jag inte plussa ihop dem. Python vet inte vad den ska göra då. Däremot kan jag skriva så här. Så jag tar temperatur 2 plus en ny sträng 3. Och det är två bitar text som jag vill lägga ihop här. Och då är det inte längre en uträkning som ska ske, utan det är två bitar text som ska skrivas ihop. Och därför får jag inte svaret 21, utan jag får 18, eller siffrorna 1, 8 och sen siffran 3 efter varandra. Så det är viktigt att skilja på vad som är siffror eller numerisk data som involverar nummer och text som vi kallar för strängar. För det påverkar vad vi kan göra med den data som vi har. Vi ska också säga att Python skiljer på tal som inte har några decimaler och tal som har decimaler. De första kallar vi på svenska för heltal. På engelska heter det integer, eller förkortas bara int. Och de andra kallas generellt inom programmering för flyttal eller floating point numbers och förkortas därmed till float. Och text, som sagt, kallas generellt för strängar, så förkortas str. Vi kan också ha variabler av helt andra typer. Till exempel en sköldpadda är ju inte bara ett tal eller bara en bit text. Den inrymmer mer än så, men det kommer vi se lite mer av längre fram. Innan vi fortsätter så ska vi bara ta en kort titt på hur olika variabler kan skilja sig åt. Python håller alltid reda på vilken sorts data som ligger i vilken variabel, och vi kan också omvandla mellan olika typer när det behövs. Men det viktigaste att komma ihåg nu är att det finns olika datatyper, för det kommer vi behöva hålla reda på redan i nästa avsnitt.